ska ta vara lite om rätvinkliga trianglar. Om man ritar en rätvinklig triangel så har den ju alltid en rät vinkel. Och då finns det speciella benämningar i rätvinkliga trianglar, för de är så viktiga. Och de här två sidorna som bildar den räta vinkeln, de kallas för kateter. En katet och så en katet till, det vill säga två kateter. Och det är de som bildar den räta vinkeln. Medan sidan mittemot heter hypotenusa. Och det här är viktiga benämningar som vi nog kommer att använda nu så pass mycket att de kommer nog att fastna. Så en liten repetition av saker som gäller i alla trianglar. Också i de rätvinkliga. Vinkelsumman är i alla trianglar 180 grader. Sätter man ihop vinklarna bredvid varandra, intill varandra, så blir det en rak vinkel. Arean är alltid basen gånger höjden dividerat med 2. Skriver man med förkortningar så BH per 2. Det är en variant av det där som jag kallar för BH-regeln. Sen är det alltid så i en triangel att minsta vinkeln och kortaste sidan står mittemot varandra. Tittar vi i den här triangeln jag här har ritat så här har vi minsta vinkeln och mittemot den har vi kortaste sidan. Och största vinkeln och längsta sidan står mittemot varandra. Och givetvis också mellan stora vinkeln och mellan långa sidan. Och det här fungerar alltid att tar man den minsta vinkeln och försöker göra den större, då kommer sidan mittemot inte mera att vara den kortaste sidan. Sen är vinkeln inte mera i den minsta vinkeln. Så har vi saker som gäller bara i de rätvinkliga trianglarna. Summan av de två spetsiga vinklarna är alltid 90 grader. För av den 90 graden som fanns så har ju 90 grader, av 180 graderna som fanns så har 90 grader gått åt till den räta vinkeln. Och då finns det 90 grader kvar för de två andra. Och de är ju alltid spetsiga. Det vill säga mindre än 90 grader. Arean kan man räkna här med hjälp av triangelns sidor. För kateterna är varandras bas och höjd. De möts ju i rät vinkel. Så tar man den ena kateten som bas så är den andra kateten höjd. Så ena kateten gånger andra kateten per 2 ger area. Hypotenusan är alltid den längsta sidan. Och den står mittemot den räta vinkeln som är den största vinkeln. Och det är viktigt att hitta den där hypotenusan. Och det är lätt just därför att den är alltid mittemot den räta vinkeln.